Tjena allesammans och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på kanalen och idag ska vi nämligen tippa omgång 17 av Allsvenskan 2024. En omgång där fyra lag, det vill säga två matcher redan har spelats med tanke på Europaspelet som pågår just nu och vi har därmed bara sex matcher att tippa idag, vilket känns skönt när jag 20 eller rättare sagt kvart i 11 sitter här måste spela in som jag gör nu och redigera innan imorgon för imorgon är fredag det vill säga idag är det fredag när den här videon kommer ut och jag har ingen tillgång att efter jobbet spela in det här eller innan jobbet så därför får jag göra det nu innan jag går och lägger mig. Vi kommer helt enkelt att börja med den första matchen som spelas imorgon då. Det är två matcher som spelas samtidigt vid 15.00, men vi börjar och drar av plåstret AIK som ska spela borta mot Västerås. Ett Västerås som ligger på en jumboplats har ju efter Norrköping vinsten där inte riktigt gott som de velat och Norrköping som man och vann mot och gick om i tabellen, ligger nu ganska... men tar tagit två raka vinster och därmed så har man fem mer poäng än ett Västerås och man ligger väldigt jobbigt till nu där med tanke på att vinner man den här matchen så kommer man fortfarande att oavsett vad Kalmar, vad Norrköping hittar på, så kommer man ligga sist i tabellen. Och jag tror att AK är i en sits just nu som gör att man kan förlora en match mot Västerås som har under säsongens gång haft problem att göra mål, men man hade en match innan uppehållet där mot Kalmar där det blev en riktig islossning och jag tror att får Västerås matchen dit man vill det vill säga tidigt mål, sätter sina chanser så tror jag att det kan bli en sån match även här. Men jag kommer att vara schysst mot HK för att eh, det var jag inte i min senaste video om vi uttrycker det milt. Så jag kommer att säga att vi förlorar den här matchen endast med 1-0. Det var också någonting jag sa i supporterkanalen videon där i slutet när vi tippade våra matcher för att jag känner att det, det, det är en sån säsong hörni att vi ska bli indragna på riktigt och för att bli indragna på riktigt så förlorar man alltså mot jumbo i serien. Så 1-0, Viktor Granat målskytt. Det är så jag tippat den här matchen. Sen kan vi få ledningen så tror jag mycket väl vi kan gå här med minst en poäng. Jag tror inte vi förlorar dem i gör första målet. Det här kanske jag jinxar någonting men äh, nej men det, det tror jag faktiskt inte. Jag tror att första målet äh, förlorar inte den här matchen. Det vill säga jag gör Västerås första målet förlorar inte dem gör vi första målet förlorar inte vi utan då blir det kryss som sämst för respektive lag och jag tror att Västerås kommer att lyckas hålla sin nolla intakt här och att man på något sjukt sätt får in bollen på ett AIK eller sjukt sätt är väl lite och Överdriva, det är inte så jävla svårt att göra mål på AIK för tillfället. Det är väl bara att slå någon skön passning och nicka in någonting. Viktor Granath är farlig när han väl får chansen och han kommer få minst ett farligt läge och den kommer 100% att sitta. Guys mot Norrköping, ett guys som senaste två matcherna har köpt mot och vunnit, Hållt nollan. Ett Norrköping som samtidigt då har gjort exakt samma sak. Däremot i matchen mot Halmstad där man vinner 1-0 mot Kalmar där man vinner 2-0 men håller alltså nollan i båda matcherna, man har gjort mål, tre, tre mål framåt. Så det är två lag som senaste två matcherna går och kollar och och jag ser många likheter emellan. Då också har ju Norrköping haft Nyman och guys känns lite mer som ett lag om vi ska vara helt ärliga. Det känns som att hade inte Nyman satt sina chanser så hade det mycket väl kunnat bli, åt, bli blivit åt andra hållet. Guys har lite mer spelare som kan göra individuella grejer. Det kan ju också trausta som till exempel. Men det är Nyman som måste vara på topp, sätter sina chanser. Då har Norrköping en fin chans i den här matchen. Och med tanke på att det har gått lite för bra för guys och att Norrköping nu har två raka vinster. Det känns också som att man sitter lite skönare i båten. Jag vet inte vad ni som känner att ni som ville att eller tyckte att Alm skulle sparkas känner nu, men jag tror väl inte att man ska ändra för mycket åsikter kring det. Jag är fortfarande still att jag, jag tycker att han ska vara, vara kvar i Norrköping. Jag tror inte Norrköping kommer må bra av att sparka ytterligare en tränare faktiskt. Det är inte Norrköpings tränare Alm som är problemet, utan det är någonting större än så, likt i AIK till exempel där. Och och i guys så har man en fungerande tränare en tränare som oavsett om man förlorar den här matchen med 5-0 kommer att eh, hyllas och man kommer inte att bua ut eh, spelarna om vi säger så. Man hade ju en match där efter, eller innan uppehållet här där man förlorar mot eh, Halmstad med 4-0. Där man liksom applåderar spelare för ett slutsignal. Man kan säga lite vad man vill om det, men guys gjorde en bra vårsäsong och har gjort bra nu här efter återstarten också. Så uh, det är inget att snacka skit om. Absolut inte. Men Norrköping tror jag kan göra en intressant match här, men... Uh, nej, jag kan inte säga att... Eller kan jag säga att Geis vinner? Det kan jag väl absolut göra. Ja, vad fan har här var, var svårt alltså. Det kan bli vad som helst känns det som. Det kan det i alla matcher. Jag har jättedålig fotbollssnack nu, men jag tror ändå att det blir... 1-1. Jag säger 1-1. Det känns som en sån match att båda lagen har varit lite speglar mot varandra under senaste två omgångarna. Och Guys tror lite för mycket om sig själva. Norrköping. Tror jag fortfarande inte. De känner fortfarande att de har mycket, mycket kvar att göra. Jag tror guys är lite mer bekväma. Sen vill ju guys såklart åt mer, men jag tror att det blir en, ett Norrköping som inte håller nollan för det har man haft problem mot lag som kanske inte är världens sämsta offensivt, vilket jag tycker att Halmstad och Kalmar i många matcher och många moment kan vara. Men, men Norrköping har det bra. guys har det bra senaste tiden, så det är inget att snacka om. Men 1-1 tror jag i alla fall att det blir mellan de två lagen i den matchen. Vi går vidare till den sista matchen som spelas på lördag. 17.30 gör den dock BP mot Halmstad. Två lag som i omgång 16 gick och vann. Ett hemmalag i den här matchen då men var borta i Göteborg. Vann med 4-3, alltså BP och ett Halmstad som vann hemma på deras vall mot Värnamo. Eh, det är ju två lag som ligger i nedre tabellen och vann mot lag som ligger i nedre tabellen och nu ska man alltså möta varandra. Med det sagt också har gått upp till en nionde plats respektive tionde plats då på samma poäng. Man har lite sen målskillnad i Halmstadlägret och det är därför man ligger ett snäpp bakom ett BP och jag tror att mycket kan liksom sättas, sätta präglen här om man kommer ha en jobbig höst eller om man kommer att vara ett, inte mittenlag tror jag fortfarande inte oavsett om man vinner den här matchen. För någon av lagen kommer att vara säkra att hamna i mitten. Men det är en jätteviktig match med tanke på att det är två botten eller mittenkonkurrenter som möter varandra. Men jag tror jag har fan svårt att se Halmstad vinna den här. Det känns som jag är väldigt, väldigt taskig i mina tippningar mot Halmstad. Men borta mot BP, och det har jag också varit mot BP, det ska vi vara med att säga. Jag tror till och med om vi slår igenom alla de matcherna som jag har tippat BP och Halmstad så ligger nog Halmstad före BP i tabellen för att jag har varit väldigt hård mot BP. Och jag känner väl att jag ska ge en liten skön äh, ja, men, tippning att de vinner den här matchen med 3-1. Hur det ska gå till ser jag inte riktigt, ske, eller, ser jag inte riktigt framför mig. Men äh, någonstans äh, så är det så det kommer bli helt enkelt. Att vi har ett BP som går att vinna här med 3-1 och Halmstad får återigen känna på den här förlusten som äh, man har gjort mycket. Värnamo-Sirius spelas på söndag 14.00. Eh, det här är faktiskt svårt svårtippad match alltså. Ni tycker alltså Jag tycker Värnamo och Sirius har ett grundspel som är bra men det här har jag snackat extremt mycket om senaste tiden. Speciellt hos Värnamo så jag tänker inte att jag ska gå in jättemycket på det. Utan vi kan kolla med på deras eh, föregående matcher. Där återigen Värnamo förlorade på Rensvall mot Halmstad och ett Sirius gick och vann borta i Malmö mot serieledarna med 1-0. Och det är ju med det sagt ganska Liksom öppet för att Sirius ska gå och vinna den här matchen och att jag ska sitta här och säga att Sirius ska förlora eller Värnamo ska vinna. Kanske jag inte riktigt kan göra med tanke på senaste omgången då. Men allsvenskan är speciell hörni och så som det ser ut i tabellen att ett Sirius nu ligger på en åttonde plats, man har tre poäng mer än Värnamo. Det är lite så här att Värnamo ska vinna den här matchen. Det ska inte vara att Sirius drar ifrån utan Värnamo kommer att vinna det här, jag säger med två 0 tänkte jag säga, men det känns ju helt sjukt. Nej, jag säger det var första känslan. 2-0 säger jag. Till att Värnamo. Värnamo är ett lag som jag absolut eh, tror lite för mycket på i vissa moment. Men jag ser en jämn mitten slash botten och därmed så kommer alltså Värnamo med den här vinsten lika mycket på hem som Sirius. Och Ja, det kommer vara extremt mycket getingar där som håller på och fightas om att inte åka ut när vi summerar den här omgången faktiskt. För att, nej, en spännande allsvensk säsong. Vinner Sirius här så tror jag 100% att man inte behöver oroa sig för att man åker ut. Men förlorar man så är man indragna och man kan inte titta för mycket på en Malmö-match heller där man gör jättebra defensivt. Men i, nu ska jag förklara för er som inte riktigt förstår fotboll som jag gör då, att i en match mot Malmö så är det så här, man vet exakt vad man ska göra. Man ska backa hem lite, man får kontra. Sätter man ett mål framåt, då backar man hem ännu mer. Då gör man väldigt få liksom, chansningar och man spelar väldigt, väldigt säkert. Och det var exakt det Sidus gjorde. Och plus, eller, till bästa delen så man hade extremt bra mittbackar i den matchen som gjorde det svårt och att Malmö kanske inte riktigt var det Malmö vi känner igen riktigt. Men även Malmö har problem med sådana typer av lag som maskar och filmar och där har för övrigt blivit en helt sjuk grej på sociala medier det där med Herman Sjögrells eh, otroligt jobbiga skada eh, och allt som det skrivs från håll och det visar eh, vilka supportrar eller vilka människor rättare sagt, jag ska inte dra alla över en kant här. Utan eh, vissa människor, hur de eh, tänker och resonerar och ser på saker och ting. För mig så är det väl det jag går utifrån här, att nu är det en match som Sirius får tänka lite annorlunda, att nu får de ha lite boll och Värnamo är duktiga på kontras kontra så man kommer vara lite rädd där. så att säga att Värnamo ska vinna tycker inte jag är jättejättekonstigt faktiskt. För att det är så fotbollen fungerar, men framförallt så allsvenskan fungerar. Samtidigt som den här matchen spelas Djurgården mot Göteborg. En match som Johan också, när han fick tippa Djurgårdens match då i Sportknullarvideon som kom ut igår. Och sa 3-1 och jag är helt inne på hans spår. Jag lite mer 3-0 faktiskt. Men deras försvar i Djurgården ser lite, lite svagare ut än vad det har gjort tidigare. Jag vet inte riktigt vad som händer med Jakob Widell om han är klar eller vad som kommer ske. Men han lär stå i den matchen. Och Göteborg har jag väldigt svårt att se göra mål. Så jag säger att jag landar nog i 3-0 till slut och att hymmet gör ett hattrick. Jag har en sån där känsla att han bara kommer få någon jävla flipp. Man förlorar ju... Idag när jag spelar in det här, men igår så förlorade man ju Europa-kvalsmatchen. Man hade 3-0 inför turen, man förlorade 1-0 så man gick fortfarande vidare. Och Une Larsson fick ett rött kort efter 36 minuter, man släpper in målet för 3 minuter. Mycket låg för att man skulle chocka det där, men man lyckas hålla defensiven och göra det bra. Sen är det ett lag i Luxemburg som var fjärde bäst för säsongen, så det är ju klart att Djurgården ska vara bättre och ska gå vidare. Och Sen ska man inte titta för mycket på att man förlorar för de går ju all in före. Djurgården backar hem så ja. det är inte världens konstigaste grej att man går förlorad där. Men med det sagt de har man också kört en match mer under veckan än vad Göteborg har gjort. Men det kommer inte spela någon roll i den här matchen utan man kommer att se att Djurgården håller nollan återigen och att man gör tre mål framåt. Varav då hymmet gör tre mål. Sen absolut, skulle Göteborg få första målet likt man fick mot Bayern så ser jag mycket väl hur man ska kunna hålla den ledningen på något sjukt sätt. Så att Sett i förra matchen då man släppte in otroligt mycket chanser och otroligt mycket mål mot ett BP. Så har jag väl väldigt svårt att se om man ska göra det bättre borta mot Djurgården. Men man har spelat på Tele2-tider under säsongen, återigen då vann man mot Bayern Jag skulle inte bli jättefånig om någon tippar ner i kommentarerna att Göteborg ska vinna det här. Det är väl bara någon support som kommer att kunna säga något sånt. Men jag kan se det framför mig, absolut. Men jag tror att det blir helt motsatsen och att Djurgården vinner det här hymne, tar show och och de tar tre poäng närmare Malmö och kommer därmed efter den här omgången vara en poäng endast bakom serieledarna. Och sista matchen som spelas också på söndag men den spelas däremot 16.30 är ju Hammarby-Baja mot Kalmar FF, rättare sagt Kalmar som är hemmalaget. Har ju haft under senaste säsongerna väldigt lätt för Stockholmslagen på sin hemmaplan och nästan framförallt Bayern där Jag tycker att man... så alltså Det var någon säsong, det har jag snackat om i också. Det var någon säsong där man blev totalt slaktade från minut ett i princip fram till typ sista tio där Hammarby kanske fick någon chans. Men alltså det var, det var så extremt sjukt att se. Jag nu är Kalmar in lite sämre sits, absolut. Men sen återstarten så har man faktiskt gjort det helt okej. Okay. Man vann ju i... Ja men första matchen där mot AIK borta. Sen så så gick man ju att förlora hemma mot BP. Var lite konstigt eh, resultat att se kanske. Sen går man och vinner mot Djurgården. Återigen ett Stockholmslag på guldfrågan arena. Och i förra omgången förlorade man på Norrköping. Så det är så här, man vet inte var man har Kalmar. Men det vet man fan inte om Hammarby heller alltså. När vi kommer in efter uppehållet då har vi ett Bayern som kryssar mot Gais, förlorar här mot Göteborg. Nu har man två raka 3-0 segrar mot BP borta. Nej, 2-0 vann man med mot BP. Sorry. Och sen alltså en eh, 3-0-vinst hem mot Mjällby som har gått väldigt Väldigt, väldigt bra under den här säsongen. Så um, det, det är två lag jag inte riktigt vet 100% vad jag har. Och jag känner ändå någonstans att det kommer bli en kalmare vinst i den här matchen. Det är bara någonting som jag ser framför mig på På ett plan. Sen absolut får Bayern matchen dit man vill med ett tidigt mål i första. Eller alltså led, ledning med 1-0 eller 2-0 i första. Absolut att man kan gå här och ta ett kryss eller vinna den här matchen. Och sen är man ett lag som tillsammans med Malmö har släppt in näst minst mål. Det är Djurgården på 15, Malmö och Bayern på 16. Så defensiven har man börjat få igång i Bayern. Och en offensiv, kanske lite svajig sådär med Erabi som inte riktigt är igång. Jag tror att Göteborgs förra, förra, förra motståndare Kalmar, jag vet inte varför jag snackar så här som jag gör nu men kameran håller på att dö. Och jag tror alltså det blir en 2-1 vinst till Hammarby, S motståndare Kalmar. Bra snack. Här har vi mina tippningar i omgång 17. Kommentera era så ser vi vem som har flest rätt när vi summerar den här omgången. Tack så jättemycket för att ni kollade. Det blev inte kortare video idag men det är för att jag ska kunna redigera den här så ni får se den idag. Alltså dagen innan omgången drar igång. Återigen, glöm inte gilla, prenumerera, ta hand om varandra. Så hörs vi imorgon då vi ska se AIK förlora med 1-0 efter ett mål i 87e matchminuten. Och Viktor Granat borta mot Västerås. Ha det bra. Ciao. Klart slut.